börjar vi med helvetes. Luftfilter ser lite ut för olika bilar, olika fästningsanordningar. Den här har ju en väldigt trevlig sådan. Det är bara tre snäppfästen och sen så är det upp med locket. Här har vi det gamla. Det är inte jätteskitigt, men det har ändå gått 1000 mil eller någonting. Så att jag är rätt noga med mina luftfilter, plus att de kostar inte så jäkla mycket. Så har vi den nya färska. Den börjar vi. Easy peasy. Det tog inte många sekunder. Tyvärr har vi inte många sådana jobb kvar som är så lätta. Fortsättning följer. Så, nu är det dags för att byta ventilkroppspackning. Och jag har förberett lite här. Nästan som ett matlagningsprogram. Men så här ser det ut i alla fall när man tittar på sin motor. För detta är en Ducato. Fiat Ducato 2,8 liters. En årsmodell 2000. Och så ser det ut som sagt. Har en svart plastkåpa ovanför ventilkåpan. Och nu ska jag börja plocka isär det här. Så att bara häng med. Börjar vi med helvetes. Nu har Anneli precis hjälpt mig att få igång vår nya fina DJI-kamera i och med att jag råkade slå sönder den gamla. När jag filmade husbilen så tappade jag den och gimbalen knäcktes. Jag skäms. Så här kan det gå om man försöker göra en jäkligt häftig YouTube-film på egen hand. Bokstavligen egen hand. När man behöver båda händerna till någonting annat. Titta, älskling. Men hjärtat, vad har du gjort? Din bajs. Det gillar jag inte. Men det är helt och hållet mitt fel. Så att nu har jag ägt det. Och vi har skaffat en ny kamera, som sagt. Nu har vi till och med tecknat en 2 års DJI-försäkring. Och om jag skulle skäbla till igen, eller Anneli för den delen, så har vi en lösning. Och då skickar de en ny kamera förhoppningsvis till oss. Nu har vi inte testat det ännu. Inte än. Men vi får se vad som händer i framtiden, helt enkelt. Det är så lätt hänt med dagens sköra leksaker. Det är inte lätt. Men nu har jag gjort det. Jag brukar alltid vara extremt försiktig med allt. Alla kan vi göra misstag. Så nu fortsätter filmprocessen på husbilen efter det här. Så, nu har jag tagit bort det svarta plastlocket ovanför ventilkåpan. Och nu är det väl dags för att ta ventilkåpan i sig själv. Och det är egentligen bara, nu har jag löst alla skruvar. Och det är bara att föra rakt upp. Så, här har vi den. Jag har förberett lite av det här också, så att jag har redan haft den av och plockat av packningen. Så här har vi den gamla och här har vi den nya. Så nu är det bara dags att göra rent undersidan. Över tillkappan och där spåren där packningen ska sitta, så att det sluter tätt och bra. Så DJI åkte i backen. Så det här är en helt ny kamera. Så därav. Så missar ni det. Men så här ser det ut i alla fall. Nu är ventilkåpan på plats. Packningen är på plats såklart emellan där. Allt är rengjort och fint. Jag har även varit hos verkstaden nu och hämtat tillbaka hjulnavet. Hjulnavet var jag tvungen att demontera för att byta själva hjullagret fram då. Vi byter ju flera hjullager på bilen, men lite mer avancerat fram
Det är en pressad historia. Så därför var jag tvungen att lämna den till en verkstad för att de hade en 30 tons press och det var precis. Så det är ingenting man gör för hand som vilken som helst i ett garage. Då vill det till att man har de rätta verktygen. Så att så här ser detta ut. Här har vi hjulnavet. Där inne ser ni nya fina packboxar och nytt lager. Det är en bastant pjäs det här. Vad kan den väga? 10-15 kilo i alla fall. Så här ser det ut nu i höger fram. Vi bytade ju samma lager fast på andra sidan förra året. Då vi hade fått lite glapp i det. Så nu är hon snart fräsch på alla sidor. Hjullagermässigt i alla fall. Så häng kvar. Jag har ju inspirerat så många andra av att ha små walkie-talkies. Det är ju jättesmidigt och kommunikationen när man backar eller om jag går in till receptionen och Anneli sitter kvar i bilen. Då kan vi lätt kommunicera utan att shit, jag skulle fråga det här eller jag glömde det här pappret eller vad som helst. Grymt bra grej, men frågan är, var ska man sätta dem? Jag har testat de flesta ställena i bilen. Jag vill att det ska vara lättillgängligt. Så att det inte blir att man glömmer den. Det ska sitta så naturligt som möjligt när du hoppar ur bilen. Så ska det vara, ja just det, där var den. Den tar jag med mig. Och inte nog med det. Nu har jag hittat en plats. Men att få det att fästa som det ska. Jag har testat allt möjligt. Magneter, små jättestarka magneter. Med dubbelhäftande tejp. Jag har testat kablar. Allt möjligt. Men nu tror jag att jag har löst det. För ingenting har funkat tidigare. Checka in detta. Så har jag gjort. Jag har limmat på en metallklump med lite fasade kanter så att det inte liksom skulle göra hål i kläder eller något sånt om man ska ha den i fickan. Och så har jag köpt såna här mobilmagneter. Avlånga. För att jag tänker ha dem här. Och detta är väl ett smidigt ställe. När man öppnar dörren, pang, man tar med sig walkie-talkien, går in till receptionen och gör vad man ska. Så här tänkte jag sätta dem. Så, då är ytan rengjord och magneten är monterad. Ska vi se här om det funkar som jag har tänkt. Oh, det kändes ju väldigt sådär. Distinkt och bra. Schmack. Sjukt nöjd. Den metallklossen där har jag ju limmat som sagt. Och jag tror att det är limmet det jag litar på. Den sitter jäkligt stabilt. Litet bevis här. Walkie-talkien är väldigt fäst vid den här lådan och det är för att det är en magnet inuti. Till och med genom förpackningen där så är den väldigt... De dras till varandra helt enkelt. Så jag tror att vi har ett vinnande koncept. Och det gör mig väldigt nöjd för jag har slitit mitt hår flera gånger för det här. Att de har ramlat ner vid olika tillfällen och sånt här när man har kört över grupp. Eller om den har bara suttit i dygn och sen släpper den lilla strykfunktionen. Med kardborrar och... tidigare dubbelhäftande remsor med magneter och sånt här. Det funkar inte helt enkelt. Been there, done that. Så, check på den också.